Hur känns det att spela de här ikoniska figurerna Karl-Oskar och Kristina som alla förknippar med den svenska utvandringen till Amerika? Det känns jätteroligt och det är en stor ära att få lov till att göra det. Instämmer. Verkligen ärefyllt uppdrag. Nu har ju Kristina på något sätt blivit huvudpersonen i och med att hela historien utspelas från hennes ögon. Så ingenting kan hända om inte hon är med eller ser det. Så det blir en lite annorlunda historia än den andra. Varför ska man filmatisera Vilhelm Mobergs utvandrarserie en gång till? Fordi hvis du läser den serien idag på nytt så vill du upptäcka att det faktiskt är en historia så relevant. Att den är mer relevant att filmatisera nu än någonsin. Det är en berättning om migration, det är en berättning om Sveriges tillblivelse. Men när du ser världen idag så känns det som om denna berättningen är en av de allra viktigaste att få ut. Kombinert med att det är en svärt underhållande och dramatisk berättning. Så den har ju på något sätt både kvaliteten av att den är underhållande och någonting man vill se. Och så har den också faktiskt ett hjärta, en själ, den har liksom en relevant, den är angelägen mer än någonsin.